göra för att komma till himlen? Vad säger lagen om ordet? Du ska älska din Gud och din nästa som dig själv. Det är rätt. Gör så ska du leva. Och vem är min nästa? Jag ska berätta en liknelse för dig. Nej! Sluta! Hjälp! Ja, jag kommer hem snart. Jag är väldigt trött. Så jag kommer hem alldeles strax. Vilken dag på jobbet. Hjälp! Men jag är så rik, alltså kolla gud. Jo. Så va. Vad är hela fyrens namn i det här då? Gud vad fattig. Det här har vi inte gjort. Vi ska ju på hundfest. Hjälp. Jag brukar dyka för att slippa känslor. Kasta på något blöd, jag förvandlar käppet. Finns inget att hämta här, inget att hämta här. Det finns skor. Nej, Måla, what the fuck? Måla! Okej, mannen. Puls. Hallå? Måla. Jag tar han. Jag har inte lämnat stämska. Vem av de här tre tycker du var den överfallen mannens nästa? Den som brydde sig om honom. Gå du och gör som honom. Jag brukar dricka för att slippa konfrontera mina känslor. I'm packing, got dirty. Kasta på något blöd, jag förvandlar till köttfärsk. Finns inget att hämta här, inget att hämta här. You better stay in school, nigga. Finns inget att hämta här, inget att hämta här.